हेलो हेलो ओके ट्रायंगल एबीसी सो निसर हर न एंड बिसेक्टरीज सी दे आर एंड बिसेक्टरीज देन हर आर बिसेक्टरीज को पास अपने सेर हर द बिसेक्टरीज ओक आदि एलिकम सी दी आल्सो आदि आदि एलिकम सी दी ओ बी सी एलिकम बी सी तुम हर अलीहुप पलिकदान Jag räcker denna information för att beräkna alla vinklar i figuren. Ska vi se. Så om vi tar den här som x. Det betyder att den här är x också. Då kan vi räkna den här. Om vi kallar den för y. Och det bisektris, det måste vara x också den här. Okej. Okay. Vi kallar den här för z. Vi kallar den för i. Och vi kallar den här z. De är likadan. Ska vi titta? Om vi kan titta då. Vi kan räkna i plus 2x är lika med 180. Den här. Plus 2x är lika med 180. Och sen vi har x plus 2z är lika med 180 också. Grader där. Sen vi har z plus z. Z plus 2x. Plus x är lika med 180 också. Så z plus 3x är lika med 180. Så om vi kallar den här för 1, 2 och 3. Säkert det finns andra sätt att göra. Jag är inte säkert att den här också är lika med x då. Men jag ska räkna om jag kan räkna då. Och det finns säkert andra sätt att göra. Men det här har jag tänkt att göra. Okej, nu ska vi titta. Vi ska använda trean först. Så har vi z. Nej, tvåan använder jag. Det är lättare att se. Tvåan. Så tvåan ska jag använda. Så har jag x plus 2z är lika med 180 grader. Det vill säga om jag tar 2c ifrån båda led. Så vi subtraherar det, så har jag x är lika med 180 grader minus 2z. Och sen använder jag trean. Det vill säga z plus 3x är lika med 180 grader. Så har vi z, x blir det. Så har vi z plus 3 multiplicerar med 180 grader minus 2z är lika med 180 grader. Så har vi z plus 180 gånger 3, 540 grader. 540. 360 plus minus 6z är lika med 180 grader. Har vi minus 540 till båda led. Minus 540 till båda led. Så har vi 0 där. Negativ 5z är lika med. Vad blir det nu då? Negativ 5. Negativ 360 grader. Så dividerar med 5. Dividerar med 5. Negativ 5. Negativ 5 där också. Så har vi z är lika med. Vad blir det? 35 är 7. Här. Och sen har vi 10. 72 grader. Så om z är 72. X måste vara. Här nu. X. Vad ska jag använda nu? Här. Den här nu. Så om z är 72 så har vi x är lika med
180 grader minus 2 gånger 72, vad blir det? 144 grader. Så vår x nu är, vad blir det? 6, 7, 36 grader. Som jag har sagt nu, den här och den där. Den här hela är 144, det här också 144. Och den här nu, den här är 72, nej 36, förlåt. Jag misstänkte det från början, men x är 36 grader, här är 36 grader, här är 36 grader, här är det 72 grader, här är det 72 grader. Vad blir det inne då? 72, 100, 118 grader i, är säkert, 180 minus 72. Därför den här hela är 180. Så. Eller minus 2x som är 72. Är 8. Blir det 108. 108. Inte 118. 108 eller 108. Ska ta bort. Sådär. I. 108 grader. Så jag skriver ju här nu. Vinkel BAC. BAC är lika med 36. Där. Jag gör så här. BAC är lika med vinkel ACD, ACD är lika med vinkel BCD som är 1, 2, 3, 1, 2, 3, som är lika med 36 grader. Sen vi har vinkel CBD, CBD är lika med vinkel CDB eller BDC är lika med vinkel, nej, är lika med vinkel, är lika med vinkel, den här vinkel ACB, ACB, de är allihopa 72 grader. Och sen vi har vinkel, det sista, vinkel CDO, AC, nej ADC, ADC som är 108 grader.